Hejsan, Tobbe här. Det är den 13 augusti och vi ska ta en titt på OMX S30. Jag känner mig på ett fantastiskt humör idag. Jag vet inte riktigt varför. Det är bara så underbart att få hålla på med det som är roligast i världen. Hur som helst, OMX, hur ser det ut? Ja, nu är det ett spännande läge tycker jag. Vi fick den här positiva omslagsformationen i fredags. Och i måndags så svarar aktien genom att stiga med eller den här inklusive alltså rate of change som vi hade här var det största värdet sen jag tror det var april i våras, väldigt positivt. Och sen ser vi då att det blev lite avvaktande, en inside day eller en liten kursstapel, uppladdning, urladdning, avvaktade, ja, spelar inte så stor roll vad. Precis som jag visade alldeles nyss på S&P 500, så hur ska man då avgöra om det här är positivt eller negativt? Jag gör det lätt för mig. Ni som har läst min candlesticksbok, ni vet att man tittar på sentimentsnivån. 1340 är det som gäller och det ser vi tydligt. 1340 har ju varit en viktig nivå vid flera tillfällen tidigare. Och så länge kursen befinner sig ovanför den nivån så är det alltså köparna som bestämmer på kort sikt. Och så ser det ut också. Jag tror att förutsättningarna är ganska goda för att köparna faktiskt kommer tillbaka. Så tas den här nivån ut för 1360, då har ju det här sekundära motståndet tagits ut. Och, eller motstånd och motstånd, skitsamma. Då har i alla fall den här nivån som vi ser har varit viktig här för några dagar sedan tagits ut och förutsättningarna är goda för vi ska upp och testa av åtminstone 1375 eller kanske vi ska ta oss upp till, jag vet inte riktigt, 1380-1385 någonstans här då. Sen visar det sig om den här fallande motståndslinjen blir för tuff att ta ut eller om vi fortsätter upp mot 1410-nivån. Jag personligen tror tills motsatsen är bevisat att det här området här uppe kommer i alla fall i första vevan att bli lite tufft att ta sig igenom. Men på någon veckas eller några dagars sikt så är sannolikheten ganska god för att vi ska upp hit någonstans tycker jag. Sen får vi se hur placerarkollektivet väljer att agera. Just nu så har vi tendenser till lägre bottnar. Skulle vi då få en lägre topp här så har vi ett negativt medellångt trendskifte. Men som sagt, en dag i taget, en pusselbit i taget så kommer det nog att lösa sig, ska ni se.